Hej och välkommen till modul 6 som handlar om webbsäkerhet. Nu kliver vi in i boken Innocent Code, den andra boken i kursen. Och den här föreläsningen motsvarar ungefär kapitel 1. Så ni kan följa med där. Först allmänt om de kommande föreläsningar. Nu går vi in i riskerna specifikt med webbserver och serverscript. Och hur det påverkar säkerheten. Och som jag har nämnt några gånger i andra kurser, till exempel webbprogrammeringskursen, så utsätter man sig väldigt mycket för säkerhetsrisker när man har en webbserver på en dator. Och dessutom när man har serverscript, det vill säga du har olika kodsnuttar i något språk som tar emot data från fjärranvändare. Och så kör du deras kod i din kod. Och så är, om man inte är otroligt noggrann på vad det är man tar emot, så kan äckliga saker hända, om man säger så. Och några punkter som vi kommer att prata om de kommande veckorna är validering av inputdata, kryptering som ni redan har stött på, SQL injection, det vill säga stoppa en kod i SQL-satser, hantering av felmeddelande från både webbservern och serverscriptet och cross-site scripting med mera. Men det är bara ett axplock av saker och ting som är riskabelt när man kör webbapplikationer, helt enkelt. Många kan tycka att jag gör allt som jag behöver göra. Varför är just webbapplikationer så riskabla? Man kan säga att man har en brandvägg. Man tycker att man har uppdaterat en brandvägg, släpper den bara på vissa portar. Man krypterar all trafik kanske med HTTPS, det vill säga man har en säker förbindelse, som man brukar uttrycka det, med webbservern. Det ser man när man arbetar med banktjänster eller liknande. Att allting är krypterat så. Man ser till att uppdatera både sin antivirusprogram. Man har antivirus, den är uppdaterad. Man uppdaterar operativsystem. Det vill säga alla buggar som finns i Windows, Linux, Mac, vad det nu kan vara. Om man gör allt detta, alla de här säkerhetsåtgärder som man ska göra, varför är just webbapplikationer så osäkra? Jo, de portarna, om vi tänker på brandvägen först, som datorn kommer in på, är antingen port 80 eller port 443. 443 är krypterad. Och alla webbserver har dessa portar öppna. Och det måste man ha så att folk kan surfa till webbservern och nå webbsidorna som man vill ha. Så det är inget val där. Så brandväggen hjälper absolut ingenting mot detta. Och sen att det är krypterat. Jo, det hjälper till en viss del om någon skulle göra så kallade packet sniffing. Det vill säga om de skulle vara mitt emellan din webbläsare och webbservern. Det vill säga mellan klienten och servern. Och lyssna av trafiken. Om det är krypterat så blir det väldigt svårt för dem att lista ut vad det är för data som skickas. Och så på det sättet är det säkert. Om man stoppar så kallade man in the middle attacker. Det vill säga du har någon mitt emellan dig och en webbserver som avlyssnar trafiken. Och det är stoppat. Men själva säkerheten på webbapplikationen och i webbservern så hjälps det ingenting. Om man ser den här röda tråden eller röda pilen är så långt att det är krypterat. Men så fort datan kommer till webbservern, då är det okrypterat. Och webbservern och din webbapplikation, det vill säga de kodsnuttar du har programmerat, de kör datan som den skickades. Om du inte har på något sätt validering på både klienten och i webbservern eller i webbapplikationen, så validerar du att jo, du fick en siffra som du hade tänkt, eller du har inga konstiga tecken för SQL inject och så vidare. Så det är därför att alla de här uppdateringar, brandväggar och sånt har ingen som helst betydelse egentligen när det gäller webbapplikationer. Tyvärr. Det är inte bara vi som webbapplikationsutvecklare, webbmastrar, webbprogrammerare, webbdesigners och så vidare som är problemet. Det finns även buggar i webbservrar förstås. Alla webbservrar, Apache, IIS och så vidare. De är också programmeringskod som sitter och snurrar och gör det som webbserver ska göra. Ta emot requests, skicka tillbaka responses eller svar.
Och finns det buggar i dem som utnyttjas, så får de tillträde till webbservern, de filer på, som ligger på servern, och även shellcode på servern, det vill säga shellcode till dina webbapplikationer, och då blir det väldigt farligt. Och då får man tänka på den här själva logiska tänk här. Om de som utvecklar själva webbservern kan göra misstag, så kan vi också. Så man ska alltid förfina sin kod och jobba på att göra den så säker och bra som möjligt. Och hur vanligt är det med dessa buggar? Ja, här ser du lite statistik. En undersökning från universitet i Bergen 2005. 72% av 245 e-myndigheter var öppna för cross-site scripting, det vill säga de tog emot, de kollade inte att de fick HTML-kod, att folk kunde köra HTML-kod, JavaScript och sånt. Och minst 58% var sårbara för SQL injection, det vill säga att manipulera SQL-satser mot databaser. Väldigt farligt. Och på 53 olika e-myndighetssatser i hela Europa var 91% sårbara för antingen cross-site scripting eller SQL injection. De här två största. Och då vet vi också, vi kommer att se längre fram, att mycket av dessa cross-site scripting-attacker och SQL injection-attacker kan skötas av oss i koden i webbapplikationen med lite fina felhanteringsskript och så vidare. Och så kan man även se, det var från 2005, en mycket färskare, om du följer länken där, till Computer Sweden. Så IBM hade gjort en studie, det var 2008, sent 2008, att SQL injection är fortfarande det populäraste sätt att attackera webbsajter. Så det här är någonting som vi måste ta hänsyn till när vi utvecklar en sajt, särskilt om vi pratar med databaser. Och grunderna här, vad vi kommer prata om mest idag, det är själva HTTP-protokollet och sedan sessioner, hur sköter sig webbserver detta lite mer noggrant. Och sen utöver HTTP så ska vi titta på HTTPS lite grann och prata om det. Själva den krypterade varianten av HTTP. Och när HTTP så kan vi fokusera på hur ser det ut en request och en response. Det vill säga den här förfrågan efter någonting på webbservern och sen svaret tillbaka. HTTP, det står för Hypertext Transfer Protocol. Den har en fin beteckning, officiella standarden, som heter RFC 2616. Och det den gör, om man ska bara baka ner det till sin enklaste form, är att den sköter hur olika noder i webben, webbnoder, utbyter data. När vi säger, det kan vara en webbläsare som frågar en webbserver, de noderna, olika webbserver som frågar varandra, ett annat program som du har skrivit som pratar HTTP som frågar om webbserver och så vidare. Och det viktigaste är att komma ihåg att HTTP är en så kallad förbindelselös lösning. Det vill säga klienten frågar, server svarar och så känner de inte till varandra längre. Det finns ingen förbindelse, ingen öppen förbindelse. Det sker bara en förfrågan och en svar. Det vill säga request response på engelska. Och så får man också komma ihåg att klienten är alltid den som initierar pratet eller kontakten med webbservern. Det är aldrig så att webbservern letar upp en specifik klient och försöker uppnå kontakt. Och lite bildligt visat, du kan se de fyra olika steg som är så enkelt. Datorn till vänster är klienten, det vill säga din webbläsare oftast. Och till höger har du en server som kör en webbserver förstås. Och först är det första steg att koppla sig till servern och sen skicka själva förfrågan. Man kopplar upp sig till en server. Vi säger www.hv.se och så frågar vi efter en viss dokument. index.html, startsidan helt enkelt. Webbservern lättar upp den, skickar tillbaka responsen. Ja, här kommer index.html, blir svaret och så stänger den kopplingen. Förbindelsen öppnas. Vi efterfrågar en dokument, skickar tillbaka dokument, stänga kopplingen. Förbindelselös helt enkelt. Get och post, viktigt att känna till.
också nämns i webbprogrammeringskursen. Det är olika sätt att skicka data till webbservern helt enkelt. Get är det du kan se i URL:en, det vill säga den här adressen man hittar i webbläsaren längst upp. När du har sett sökvägen till en fil på servern, återigen om vi säger www.hv.se/index.html, så kan man se en frågetecken och sen ett antal parametrar därefter. Dessa parametrar därefter är när man skickar data till webbservern med git-varianten. Post är när man gömmer data och kodar in den i paketen. Vi kommer att se hur det ser ut. Men viktigt att känna till med skillnaden på git och post är att man ska aldrig använda git för känslig data som det sänds i klartext. Och oftast det man säger, hur man brukar uttrycka skillnaden, hur de ska användas själva git och post. Att med git så frågar man klienten webbservern efter information. Det vill säga att din webbläsare, du ska bara hämta någonting, någon data från webbservern. Med post, ofta så är det så att förutom att fråga efter information så skickar man även data till webbservern. Man bidrar med information från klienten. Om man tänker så, ett klassiskt exempel är att du skulle vilja aldrig betala dina räkningar på banken genom att skicka via Git. Av säkerhetsskäl förstås. Men även för att post kan inte köras utan tillstånd från klienten. Så om man körde med Git så kunde man trycka på uppdateringsknappen av misstag i sin webbläsare. Då skulle man betala sina räkningar en gång till om man var just i det steget på banktjänsten. Men med post så har ni sett ibland när ni surfar runt, om man uppdaterar sidan så poppar det upp en ruta och säger, vill du verkligen skicka iväg den här datan en gång till? Och då, om det var bankexemplet, så skulle man säga nej, jag vill inte betala mina räkningar en gång till. Så där har vi skillnaden på dem. Git är inte bra för känslig data. Git har också en begränsning i hur mycket den kan skicka. Post kan hantera mer. Och så post kan inte köras utan tillstånd från klienten. Det vill säga, vi som användare måste själv initiera och skicka iväg data. Och hur ser detta ut? Om vi säger, hur ser en HTTP GET request ut? Jag har gjort ett exempel här. Vi kan titta på den. Jag klickar på GET. Så kan jag skriva, nu testar vi GET. Skriver så. Och så har jag installerat ett instegsprogram i Firefox som heter Live HTTP Headers. Ni kan söka på det på Google och lägga igen om ni får testa detta själva. Och så den här filen som vi tittar på, git.php. Den innehåller bara ett formulär med method git. Det vill säga att vi skickar den här strängen med git. Och då vet vi att här uppe så kommer vi få en liten query string som det heter. Men när vi kör submit. Nu testar vi git, visar vi upp det. Här ser vi där uppe vår query string. Text value, namnet på den, är lika med nu. Testar vi git. Och sen button submit är lika med submit. Och sen när vi tittar på den. Då får vi själva request-delen. Vi kommer tillbaka. Och även responsen. Men om vi tittar på request först. Vi hoppar tillbaka här. Då står det längst upp git. Och så står det sökvägen på webbservern, som vi ser. Det kommer från will courses ira 120 webbsocker het bla bla bla. Och så har vi vilken variant av HTTP-protokollet. Det finns en 1.9, 1.0, 1.1. Och så har du host, vilken webbserver. Jo, tor är ju hv.se. Och sen om du tar den här host och den här strängen så får du hela sökvägen till min fil. User agent är ett mer officiellt namn för en webbläsare. I detta fall egentligen är det den klienten som frågar via HTTP, ofta som webbläsare. Och då identifierar sig webbläsaren sig. Och då ser vi att det står Mozilla 5.0 och Firefox 3.0, 3.0.8
och så vidare. Gecko är själva renderingsmotor i Firefox. Och så får vi även att jag kör Windows. XP jag kör i detta. Och då identifierar den sig som Windows NT 5.1. Och så kan man även se vilket språk jag kör, vilket är engelska. För massa information. Med accept så visar den vilken sorts MIME types den accepterar. Text HTML, XHTML plus XML och XML. Språk, engelska. Encoding, GZIP deflate. Character set, latin, UTF-8 och så vidare. Keep alive, 300. Och referrer, en viktig sak att varifrån kom förfrågan. Och här ser vi hela den sökvägen. Tour. Och sen sökvägen på min webbserver. Och då är det så ett git request ser ut. Och det som är farligt att vi måste lägga tid på är att se till att man kan manipulera den här request som skickas. Till exempel att manipulera referrer. Och det vi kan göra i koden att kontrollera att ingen har laddat hem ett formulär eller så ändrat och sen skickat från sin webbserver. Och då kan vi enkelt kontrollera detta, för då kommer referrer, är ett svårt ord att säga, att ha en annan host och så vidare. Och då kan vi kolla att om någon skulle skicka git php från en annan URL, om man säger det så, eller host, om den skulle komma från www.hack.se, då vet vi att vi inte ska ta emot den delen. När vi gjort en request så får vi tillbaka en response. Responsen såg vi också här. Då får vi HTTP 1.1. Den responderar för 1.0 eller 1.1. Och 200 OK. Vi då får den här statuskod. 404 har ni säkert stött på när filen inte finns. När man surfar runt. Men när man får en 200 så är allt bra och OK. Men du får vilken status filen har. Du får datumet med tid att den kom tillbaka. Jag hoppar tillbaka hit. Du får datumet med tid där. Du får webbservern. Vad det är för webbserver. Det är en Apache webbserver. Och där är vilken utgåva. 2.2.2. Och så får vi även vilket operativsystem den kör sig. Och i detta fall är Fedora en Linux-distribution. Vi får även vad det är för serverscript. Och då är det PHP version 5.1.6. Längden på innehållet tillbaka 570. Och sen connection är stängd. Och sen content type på det som kommer tillbaka. Att det var text HTML som skickades tillbaka med teckenenkodning eller teckenenkodning ISO 8859-1. Det vill säga latin 1. Och då ser en respons ut så. Med git. Om vi fortsätter. Och tittar på post istället. Kan vi testa den också. Då ska vi bara backa. Städa lite här. Och så testar vi post. Nu testar vi post. Skickar vi. Och så kollar vi. Då förstås står det längst upp post. Vi tittar med i PowerPointen. Lite lättare att se. När jag frågar efter den länken så när vi trycker på post så får vi återigen sökvägen och vilken version av HTTP det är. Host är Tor. User agent är samma. Mozilla. Exakt är samma. Language encoding character set. Allt är samma i detta fall. Förutom att det står post. Och sen här, content type, application xvvv form url encoded. Det är den att den bakar in det som står i content length här. 38 bytes, text value är lika med test av post och button submit är lika med submit. Och då får vi det som vi såg i query-stringen inbakad och url encodat. Den här formulärdata. Så det är skillnaden i requesten. Annars är allt annat detsamma som i git. Och sen i responsen. Oj.
responsen kan vi titta. Där. Det blir exakt samma. Där. 200 OK server X powered by content length connection close. Och så vidare. Ingen större skillnad i postdatan. Det som är viktigt att titta på är den här som jag nämnde, referrer header. Att den innehåller hela URL:en, hela sökvägen till dokumentet därifrån gesten gjordes. Och den skickas av webbläsaren så fort du klickar på en länk, en bild som är på en sida, en insticksgrej som en applet eller vad som helst, vilket objekt som helst, så får du den. Och det som man får komma ihåg att alla dessa, eftersom du ger hela sökvägen till filer och namn och sånt, det kan läcka säkerhetsinformation till utomstående, det vill säga tredjepartspersoner. Och de ska man hantera. Att ha hemligheter i URL:er. Besökta hemsidor kan dyka upp överallt. Du har förstås din webbläsarens historik. Väldigt problematiskt om du surfar från internetcaféer, datasal och sånt. Eller olika ställen där du har delade datorer. De kan finnas i loggfiler på proxyserver, det vill säga servrar som du surfar via för att surfa vidare. Tredjepartssajter i form av referrer headers. Och sammanfattningen är att man ska aldrig ha något känsligt eller hemligt i URLs. Och sen, som jag nämnde förut, att använda post istället för get när informationen är av en mer känslig karaktär. Det var HTTP. Om vi hoppar över till cookies. Som sagt, vi kommer nämna lite mer lite mer noggrant om cookies och sessioner. Och cookies, det som de försöker göra, att göra HTTP mer förbindelseorienterat, det vill säga göra det så att mer vi har en förbindelse mellan server och klienten. Och det den är, en cookie är en liten textfil som sparas på klienten, det vill säga den sparas och hanteras av webbläsaren. Den skickas med i HTTP headers och den skickas av webbservern i response headers, så den skickas fram och tillbaka. Och den skickas till webbservern vid varje förfrågan. Så skickas den här kakan, men endast från korrekt domän. Och domän där vi menar korrekt sökväg eller host, det vill säga tour.ei.hv.se eller vad det nu är. Och en exempel på cookies kan vi se i den här tredje exempel. Jag behöver inte den. Den backar. Upp till 300 gånger. Och cookies, vilka view cookie information kan man ta där. När man gör så, då kan vi se, återigen, Web Developer Tools Instix program i Firefox. Number of visits, värde 6, host, tour.ei.hv.se, path och så vidare, time of last view. En annan kaka jag har skapat, det står tid, host, path och så vidare. Och så visited. Ett. Ja. Så kan man se att det är. Om vi går tillbaks till den här live. Och så trycker vi några gånger här. Då kan vi också se det här i request and response. Som jag sa, det skickas för varje request and response. Informationen är densamma. Det är bara att nu dyker det upp, som det står där, en punkt som heter cookie. Och då står det om min visited, number of visits, time of last view och så vidare. Så ser vi de olika kakor som jag har skapat. Och i response header, den sätter en cookie. Och då kan vi se set cookie och då har vi de specifika till just min kod, time of last view och när den går ut. Och sen number of visits och så vidare. Och det kan vi se
här, set cookie, set cookie. Sedan, the request header hämtar tillbaka en kaka. Och då hittar vi raden cookie där den hämtar tillbaka senaste. Och då hittar vi den där. Precis som tänkt. Och så fungerar cookies i samband med HTTP. Och vi räntar inte allmänt att vi ska inte heller ha massa känslig data i kakor eftersom klienten kan försöka manipulera dem eftersom de är bara enbart textfiler på klienten. Sessioner. Annorlunda tänk. Då samlas data på servern istället för att ha det på klienterna. Om man kan tänka sig som en påse på serversidan som lagrar information om varje webbläsare, varje klient som kopplar upp sig. Och det den gör är att den skapar en unik sessions-ID för varje klient. Och det också måste skickas med varje request. Det är cookie-baserat och eller URL-baserat. Och här kan vi se en liten grafisk beskrivning av detta. Då har din klient, om vi säger i det här fallet att den är sessions 5, pratar med webbservern. Då ser vi att den skapar en session för just den klienten. Men samtidigt finns det en antal. S1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, S till en. Nummer av olika webbläsare som får en viss ID. Och på detta sätt så kan webbservern känna till vilken klient det är som frågar någonting. Och detta som vi vet används med inloggningar. Och vi kan känna igen att nu är just Kalle inloggad och han har det här e-postadress och den här lösenord och de här inställningar på sitt konto och så vidare. Men självfallet, eftersom detta handlar om webbsäkerhet, så är det en säkerhetsrisk i själva så kallade session hijacking. Det vill säga när någon kapar en session och sedan kan de låtsas vara en annan. Och det sker i att hackaren, den som attackerar, kommer över och åt en annan användarens sessions-ID. Det finns olika sätt att göra detta. Man kan bara gissa eller göra lite smartare trial and error via referer-headern i HTTP. Sniffa paket. Om man skickar allting i klartext så kan man ta tag i den. Eller cross-site scripting. Ett enkelt sätt om man låter användaren skicka en JavaScript och HTML-kod så kan man kapa och ta tag i någons sessions-ID. Eller attackaren visar upp och sen när attackaren har kommit över en sessions-ID som den här personen har stulit så kan man visa upp den till webbservern. Och genom att identifiera sig via någon annans giltig sessions-ID så kan man då få webbservern att tro att man är den personen. Och då kommer man åt deras grejer på webben, vad det nu kan vara. Det kan vara något hyfsat okänsligt till ett konto på ett forum. Men det kan vara till login på bank eller försäkringskassan eller vad det nu kan vara. Som där attackeraren kan komma åt mycket mer känslig data. Vad kan man göra för att stoppa detta? Motmedel mot sessions-hijacking. Man måste alltid hålla dem hemligt förstås. Så länge man inte utsätter sig för att de kan kapas så är de väldigt svårt att gissa. De ska inte kunna gissa och de är väldigt slumpmässiga. Och sen så att man håller dem hemligt så ska du inte läcka ut dem. Du ska aldrig skicka dem med i URL-strängen. Använda HTTPS för att kryptera när du kör det. Och se till att du programmerar och stoppa cross-site scripting. Andra motmedel. Inte helt 100%, men du kan knyta en session till en IP-adress. Det funkar inte om du sitter bakom en proxy, för då är det många som får samma IP-adress. Och det ska inte funka. Du kan knyta en session till en viss request header. Men det kan också manipuleras av attackeraren genom att ändra i HTTP-headern.
Ett annat sätt är att byta ut sessions-ID för varje respons. Det vill säga du kollar varje gång att det är verkligen rätt person som är inloggad. Men problemet blir då, risken med den, är att om hackaren får tag i första, då kommer hackaren eller attackeraren och blocka ut den riktiga personen. Och det är inte så bra. HTTPS, den här krypterade varianten av HTTP. Du skickar via en säker tunnel som det heter. Och det finns två olika sätt. TLS, Transport Layer Security, eller SSL, Secure Socket Layer. Och så skapar man en säker utkoppling. Och det som sker är att klienten tar kontakt med servern. Klienten och servern skakar hand, som man säger. De kommer överens och en lite utbyte av data. För att bestämma vilka algoritmer och kryptering och hash de ska använda för just den här förbindelsen. Klienten får och sen måste verifiera servercertifikat. Och sen börjar själva den här krypterade överföringen av data i kommunikationen. Och ni har säkert sett när ni har surfat runt att det poppar upp olika certifikat som man måste godkänna. Och även har ni sett i mer moderna webbläsare som Firefox så skriker de till. Och varna er om det dyker upp ett certifikat som vill prata HTTPS men är inte godkänt. Och när allt detta har gjorts, kontakt, client, server, handskakning, så skickar kontrollen tillbaks till HTTP. Var det bra med HTTPS? Som jag sa, packet sniffing stoppas. Man in the middle, det vill säga någon mitt emellan som ska avlyssna trafiken, kan inte göra det. Den autentiserar webbservern mot klienten och kan även göra tvärtom och autentiserar servern mot klienten. Och de senaste versionerna av båda TLS och SSL är säkra. Men förstås, det är en men. Det finns nackdelar. Och det som HTTPS inte skyddar emot är själva användaren, och det har visats i ett antal studier att användare har väldigt lätt att inte läsa varningar och bara klicka och strunta i dem och gå vidare med sin webbläsare. Webbläsare tillåter användare att strunta i varningar. Det är också en del av problemet. Man borde inte få surfa till sajter som har okända HTTPS-certifikat. Användaren kan bli lätt lurad av enkla trick. Megabank.com med ett streck mellan mega och bank istället för bara megabank.com. Och så surfar det fel ställe. En certifikatsautoritet som delar ut falska. Om man säger Beta Verisign, den största som delar ut de här certifikat, gjorde detta 2001. Och så finns det även webbläsare som har dålig implementation av dessa sändare SSL och TLS. Och så får man komma ihåg att alla de här problem har hänt. Det där med användare och webbläsare som tillåter och användare som struntar händer nog dagligen tyvärr. Så inget är 100%igt, även med HTTPS. Sen, om vi ska summera den här första webbsäkerhetsdelen, återigen kapitel 1 i boken. HTTP är en enkel förbindelselös textbaserad client-server-protokoll. Står för Hypertext Transfer Protocol. Kakor används för att skapa en förbindelse, om man säger så, mellan klient och server så att de känner till varandra. Man kan lagra inställningar och val och så vidare. Kakor ligger på klienten. Sessioner används för att spara datan mellan olika förfrågningar. De ligger på webbservern. Och ett annat sätt som används för att skapa en förbindelse mellan klienten och servern. Och sessioner används eller sköts genom att webbservern skapar en unik sessions-ID. När det gäller känslig data så ska man inte använda GET. Man ska istället använda POST när man skickar formulärdata till webbservern. Och kom ihåg att HTTPS är bara en del i en säker webbsäkerhetslösning. Det löser inte alla problem. Egentligen är den bara säker för att stoppa
avläsning av trafik mitt emellan. Och självfallet ska det användas, men vi måste fortsätta i vår kod att stoppa andra sätt att utnyttja webbserver-applikationer. Och sen, om ni vill läsa mer om det som har tagits ut idag, fördjupa er. Bästa källan om HTTP, där har du länken på ietf.org där. Och sen en bok om HTTPS, SSL och TLS av Eric Rescorla, ser du där. Och så mer om Man in the Middle Attacker, kan du läsa i Peter Burkholders bok. Och sen finns även en länk till den. Ja, jag får tacka för den här delen och vi ses i nästa modul.